Nästa gäst, han är med i Killinggänget, han är med i Nile City-gänget, han är med i Percy Tårar-gänget, han är också med i Whale-gänget. Han heter Henrik Schyffert. Vi ställer upp det då. Hej, varsågod och sitt. Det var en av de hårdaste applåderna vi har haft under säsongen. Ja. Hur tolkar du det? Jag blir jättevarm och glad. Du, ett stort grattis till succén med Percy Tårar. Tack så hemskt mycket, Christian. Hur har du firat det? Genom att undvika att hänga med Percy Tårar-gänget så mycket som möjligt. Okej. Okay. Du har tröttnat på dem? Ja. Det blir väldigt, väldigt, väldigt intensivt under en kort period. Mm. När man jobbar ihop och gör tv-humor. Som du borde veta som är lite tv-humorkollega själv. Mm. Fast inte alls på samma nivå. Du kan ibland bottna också. Mm. Ja, just det. Så man är rätt trött på folk som pratar med dialekter och snubblar på kontoret hela dagen. Men det där spelar ni ju klart i april, var det inte? Eller maj. Men sen får vi ju filma om grejer, för det gick inte att klippa ihop, för det var så jävla grötig historia. Så vi fick sitta så här, vad har vi för sketcher kvar? Ja, vi har en ramlare som pratar om skånska. Ja, då behöver vi någon scen när han blir skåning. Ja, då filmar vi det så här. Så måste stoppa in det. Dyrt och dumt. Grattis också till en annan grej. Henrik ska nämligen gå och gifta sig på nyårsafton. Det är lite intressant. Det är inte så jävla svårt, man friar. Mm. Hur gick det till? Jag gjorde det på en restaurang i Stockholm på min tjejs födelsedag. Okej. Okay. Så gjorde jag det. Tog mod till mig. Hade du ringar med dig? Och... Nej, för hon är en sån här designbrud. Så jag är så här, varje gång man köper någonting så är jag så här, tack. Har du kvitto? Hela tiden, så det går inte att köka grejer utan det får hon... Det som är bra med designfrågor är när man ska köpa guldring så säger de så här, nej men silver är mycket snyggare. Så, åh, tack. Ja, för att det blir billigt. Tjäna 5000 spänn. Det blir billigare när man... var du nervös innan du skulle fria? Ja, oj, oj, oj. Usch, det är jätte... När de säger nej, vad gör man då? Ja, men det... Nej, men vi skiter i det. Det var ironi. Jag skojar bara. Ja, det kan man ju säga. Det är bra. Sa jag det? Nej, jag skojar. Ja, det vore hemskt jobbigt. Men du, du måste väl ändå ha varit grubblat lite på det. För du har ju en kraschad förlovning bakom dig med Kia Berg. Som inte, då har du ju friat förr. Mm. Det gör ju inte att man blir bättre på något sätt. Alltså. Nej. Det är inte så man tar 60 poäng klassiskt frieri på Kalmar universitet. Nej, jag skulle kunna tänka mig att du blir sämre på det. Ja, att du är nervös. Man blir lite mer så slentrian. Så här. Ska du ha oxfondyn? Ska vi ta oss? Tar du... Så, jo, men så kan man ju inte tänka. Man kan ju inte sitta och tänka så här att ja, men jag har varit förlovad en gång och det gick i skötse, så då ska jag inte göra det igen. Så kan man ju inte tänka. Mm. Utan man tänker så att nu har jag världens bästa tjej och det vill jag inte sumpa. Så då vill man göra det. Mm. Man vill behålla en. Så det är ju ett ägande grej, va? Det är mycket där det ligger, att man liksom känner att man har mer. Men vadå? Du måste ju ändå ha funderat lite på det. Speciellt, alltså just gifta sig måste ju vara så här att det kommer en massa förväntningar från dina föräldrar och kompisar. Och, och nu kan du inte stå på krogen och vara lite full och kåt och tänka, nu måste du hem, eller hur? Men jag är väldigt dålig på att vara kåt på krogen. Även när jag var singel så var jag väldigt dålig på att vara kåt på krogen. Mm. Jag blir väldigt full på krogen mest och blir väldigt dålig på det här med... Sen kan jag inte det här, hej Henrik, fisk. Skitdålig på det där, liksom, hur man raggar. Så jag har aldrig lyckats med, jag har aldrig träffat tjejer på krogen. Så det känns inte som jag förlorat någonting där. Men nu vet du att det är slut? Ja, det är definitivt slut. Mm-hmm. Hur ska ni fira det på nyårsafton? Hur gifter man sig då? Är det någon slags midnatts? Ja, vi tänkte köra sådana här doppa varandra i grisblot ute på någon klipphäll och sjunga E-Type-låtar baklänges och sådär. Toka loss. Nej, jag vet inte. Vi ser det här som någonting, som ett bevis på, alltså det yttersta beviset på kärlek. Okay. Och att man ska liksom bevisa för oss först, men också inför kompisarna och släkten att man är kär. Så det är mer det än att det ska liksom, är viktigt så här, religiöst eller någonting, så är det inte. 30% av de som gifter sig nu skiljer sig inom 15 år. Tack. Nej men... Schysst. Men då får man väl skilja sig. Det är ju jättetragiskt, men alltså, man ska göra så man alla mår bra. Och är det så att det inte funkar, då måste man väl sluta. Har du tänkt på de här sakerna? Nej, för jag tänker behålla den här bruden till korna kommer hem. För hon är så jävla skön, så jag tänker slåss för det här. Okej, okay,
så kan man inte sitta och tänka. Mm. Du, jag tänkte att vi skulle prata om Whale. Mm. Ditt rockband. Mm. Nej, rockband som jag är med i. Rockbandet som du är med i och som du startade. Alltså, när jag första gången hörde att du skulle bilda det bandet så tänkte jag, wow, här kommer det bli trovärdighetsproblem. Hur bra ni än är, så är det inte trovärdigt att Mr. Irony spelar gitarr. Nej. Det är som jag skulle släppa en barnskiva. Eller det skulle jag kunna släppa. Men en rågsvetpunktplatta. Det, skulle... det där är ju ett dilemma. Fast det är samma sak där. Det måste man ju bara totalskita i. För om man sitter och nojar för det, då har man... Det är ett heltidsarbete, så sitta hemma och vara orolig över. Men du måste ju tänka på det innan. Nej. Inte alls? Nej, jag tänkte på det när de började ringa och ställa så här. När de ställer såna här frågor. Kul låt. Så här. Då börjar man fatta att de vinklar på det sättet. Ångrar du att du startade Whale? Nej, absolut inte. Ångrar du att du var tv-ironiker innan du startade Whale? Jag ångrar ingenting. Ja, men tänk om du aldrig hade gjort någon humor innan och bara kommit med Whale. Då hade det varit en annan sits i Sverige. Ja, men då hade jag inte fått göra humorn. Det är jätteroligt. Man ska göra grejer som är kul. Mm, man kan inte sitta och tänka så här att man ska göra vissa grejer som passar in i en viss... Ja, men man får det intrycket av att du tänker så. För du har ju klarat dig väldigt bra genom alla mediestormar. Och alltid varit lite steget före, som du säger. Och har mycket cred. Mm, ja, kanske det. Men så tänker inte jag. Jag har inga så här femårsplaner. Jag gör grejer och vill göra grejer. Och så kommer någon och säger så här... Ska vi åka till Nya Zeeland imorgon och göra ett bowlingreportage? Då är jag med, alltså, för det verkar skitkul. Mm. Och då gör man det. När kommer nästa Whale-plattan? I vår, förhoppningsvis. Vi ska bara spela in nu här om några veckor. All right. Ja, har du writers block? Nej, det är färdigskrivet, men det är nervöst. Varför det? Ja, men du vet, det ska bli bra om man vill så mycket. Och du vet, det är så ont om tid och sådär. Man sliter. Det är jobbigt. Tar du droger? Använder du droger? Jag har tagit 2-3 och komp. Just nu, innan jag kom in, som John Nordling gav till mig. Så på så sätt kan jag... Även om jag skulle ta droger, så kan inte jag säga det. För media... attityden mot droger i Sverige är så sjuk och så infekterad. Så det går inte att prata om droger i Sverige i media då. För de jagar... De personerna som har gått ut och sagt så här att jag har provat... jag har rökt puk eller tagit fulchack. De jagas tills hjärtat brister på dem utav kvällstidningarna. Tills de går in och säger att nej, jag ber om ursäkt och sådär. Så det går inte att prata om det, för det går inte. Skulle du vilja att vi går och pratar om det? Jag skulle tycka att det var bättre om det fanns en vettigare diskussion. För just nu är det ingen diskussion, nu är det sådär locket på-attityd som gäller. Av den anledningen att när man är 15 och så kommer någon pundare till skolan med någon polis... Och så berättar han så här liksom att du vet, jag har rökt puk så där. Och så går polisen in och säger så här: ja, och röker ni... Nej, de säger alltid fel. Så här, tar ni ett glas hashish, då kan ni flyga, tror ni. Och sen så kan ni skära i er. Och ni känner ingenting och så där. Och så sitter man så här, ja, usch. Så här. Och sen efter några bass så märker man att man kan inte flyga om man röker hashish, tror jag. Har jag läst. Och då faller ju hela bilden som de säger upp. Och då börjar man tro, men om de ljuger om det här, varför ljuger de inte om annat? Liksom? Man måste ju få... Du vill ha en nyanserad debatt? Eller? Ja, en debatt överhuvudtaget vore trevligt. Jag tycker inte det finns någonting. Men du är ju en förebild och idol. Varför kan inte du ta initiativ till en debatt? För de dödar mig. De skulle göra det. Om jag skulle säga det, så skulle de döda mig. Mm. Tills jag kröper mina bara knä. Det går inte, det är helt omöjligt. Det finns ingen som har lyckats. De jagar ut den där Nick Borgen, kommer du ihåg det? Mm. Du vet, så här, känd rockartist bara, det är ju roligt. Mm. Toknarkar hela tiden, så här, 25 år sedan så hade han liksom tagit fulchack. Men du är ju en medievärld där folk uppenbarligen tar droger. Du måste säkert ha sett folk som har bara spunnit sig loss och gått vilse och försvunnit på grund av det. Vill inte du nämna det då? Nej. Så går det. När man startar den debatten, då får man inte ut någonting utav folk. Sen är det ju illegalt också. Ja, ja, nej, ja. Och sen är det rätt äckligt. Alltså, med så här, om man sitter då med tv och sitter och har balla skjortor på sig hos Christian Lok. Så här, och så sitter man och säger att droger är bra. Det är ju väldigt dåligt att göra det. För det är en väldigt dålig influens på folk. Och det är ju inget bra att ta droger. Liksom. Så man ska inte gå ut och liksom... Man måste inse, man får ju ett visst ansvar. Och det måste man ta på allvar. Som manlig förebild. Jag tänkte fråga, du är ju säkert förebild för många. Har du några egna förebilder? Min bästa manliga förebild är Christer Lindarw, faktiskt. Det är... Varför det? Jo, han är väl över 40 nu och
kör sin transa-grej och gör det jättebra och kör sitt race stenhårt och lyckas chockera fortfarande. Han får helsidor i Expressen fortfarande för att han gör någon show och sådär. Men det är någon förebild i yrkes... Nej, alltså, han har en attityd som jag tycker är väldigt, väldigt tuff. Jag gillar såna här människor som gör så här. Så är det. För jag kan tycka att det är jobbigt att hitta förebilder bland vuxna. Vi kan ju inte titta på våra föräldrar. När de var i vår ålder, då hade ju de flera barn och hus. Och så. Mm. Vi kan ju inte följa det, vi hinner inte med. Nej. Vilka kikar man på då? Christer Lindar känns lite... Där skulle man kanske... Du menar andra förebilder? Ja, alltså, blir du inspirerad? Nej, men man blir inspirerad av folk som driver race. Jag blir alltid imponerad av när det kommer folk som säger vad de tycker och skiter i saker och ting och sånt där. Då får jag kick framåt. Så här. Någon slags konsekvens? Ja, konsekvens är väldigt viktigt i det här veliga samhället vi har, tycker jag. Är du konsekvent? Ja, nej. När slogs du senast? Jag slogs senast i Sandhamn. För 2 år sedan tillsammans med Johan Reborg. Percy Nilegård och jag var i Sandhamn och var fulla och skulle skriva. Nej, vi var där hela Killinggänget. Och slog vi på riktigt? Ja, vi slogs på riktigt. Var när de började mucka de här bönderna och då så var det jidder och då slogs vi. Du och Reborg? Och vann. Ja. Och spöa dem. Oj, oj, oj. Det var härligt. Ja, det är bra. Du, vi ska släppa iväg dig strax. Vad jag alltid funderar på, det här hör ihop lite med den här 5-årsplanen och man pratar med dig. Vart ska du gå nu, liksom? Det känns som du har 2 vägar att välja mellan. Antingen så... Du låter som så här time management konsult på 80-talet. Så här. Det jag ser dig i just nu. Ja, vad är jag för vägar att välja på? Ifrågasätt aldrig mina frågor. Förlåt. Den ena känns som att du alltid kommer gå den här där du är steget före in i 2000-talet. Du är alltid där och är med där det är roligast. Eller den andra är att du bara stänger butiken, uttalar aldrig mer offentligt. Syns. Man vill ju bli sån här Stellan Skarsgård-gubbe liksom, ha såna här mysiga tröjor på sig och gå med labrador på stranden och kasta stenar i sjön. Mm. Och gå hem och så här, hugga lite ved och liksom må bra och sen så är det någon som ringer och så. Man är riktigt lust och skit man är. Man vill ju upp i den där liksom, attityden. Man kan, det är dit man vill. Det är den förebilden? Stellan Skarsgård? Ja, hans tröjor mer än han. Ja, det är bra. Vi ska avsluta med Arga leken. Känner du till det? Ni känner till Arga leken som har tittat att man får inte börja skratta helt enkelt. Det här kommer bli svårt. Jag tänkte vinna idag nämligen. Jag har inte gjort det hittills. Men det är sån koll. Ja, aha. Du måste sitta lite närmare. Man tittar på varandra först som jag ska. Arga leken börjar nu. Jag kommer att vinna. Jag kommer att vinna. Det här är Henrik Schyffert. Henrik Schyffert.